Tjena du! Vi är här med MacPixel! Och nu är det väldigt högt. Wow, shit. Okej, vi kör. Vad var det vi var någonstans? Var jag uppe på chapter 2? Nej, det var vi inte. Vi var på chapter 3. What? Vad ska man göra här då? Oh. Locked. Ah, det är de här biljetterna. Det är ettan då. Jaha, vad fan? Ja, ah, där. Jag ger dem till honom. Woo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 o
What? Det var inte, hans bomb var typ fake eller någonting. Okej, vi bara går fram till jätten då. Det är det sista vi kan göra här. Ah. What? Vad ska man göra för någonting? Vi trycker på UFO. Vi använder den här på oss själva. Vad ska man... Varför? Typ fan inte att göra något. Wow! Ja! Okej, vi kör tvåan. Skjutsa mig till helvetet. Okej, det är berg. Det är höga berg. Wanna be, wanna boom. Okej. Farm. What? Jag går in i huset. Jag hoppas den där bondgården är långt bak, för annars är jag hur stor som helst. Oh shit. Oj, jävlar. Det där var nog inte så bra. Skit oss. Okej, kör. Vi tar din banan. Hit din banan. Okej, då kollar vi bilden på mig då. Wow, jag har skägg. Nej, skit oss. Okej. A4. Wow! My pixel, du kan inte vara så galen. Alltså, vi spränger en hel... What? What? Alltså, jag bara trycker på lite saker. Okej, vad ska vi göra? Tänk. Vi trycker på den här. Ja, det var en kikare. Okej, det där hjälper mig. Det går inte att nå den. Då trycker vi på den här. What? Wow, shit. Yay, jag är ensam på en gata med en fin hanna och en gammal man. Här får du. Yeah, what? Okej, vi tar den. What? Kan man ta upp bussen och ge den till elefanten? Vänta, har man en elefant på en bondgård? Okej, vi klättrar upp. What? Vi tar bomben. Vi tog inte bomben, men vi gjorde så vi vann. Okej. Vi gör en röd. Gå igen, gå snabbare. Här är den så den ska göra. Nej, det är det inte. Okej. Vi går till mannen. Den här lilla fina mannen. Vi går till solen. Okej, vi går med solen till kyrkan. Eller vi går med kyrkan. Vi tar en käpp. Det går att göra någonting med en käpp. Ja. Okej, vi tar great. Så då jag släcker med en bomb som en äkta badass. Okej. Vi kodar. Vi kodar. Error ready. Okej, vi trycker på hans köp. Yeah, you hit min step. Jag får göra med min köp. Okej, jag puttar den igen. Eller jag tittar på. Yeah, flyger. What? Jag tror att han att det skulle störta på honom. Ja, gatan gick i alla fall inte sönder. Okej, sista. Vi trycker på den här. What? Tetris? Okej, det är det sista. Vi trycker på den här. Nej, det var fel. Trycker på honom. Vad ska man... Där gick du. Och det där sätter... Så vi vann! My big sale!
att det måste ju massor med pixels här i bakgrunden. Det hade jag tänkt på. Ja. Vi får köra en ny episode. Helt enkelt. Och jag vet att jag bara nästan lagt på Dead Space nu. Men det är knappt kommit ut någon med pixel. Men nu har jag spelat in lite med pixel och det var roligt att köra. Så tack för att ni har kollat. Hej då!